Ska titta på uppgift 7. Lösa kollationen exakt. Det betyder att vi behöver ingen miniräknare. Har vi x upp till 2 minus 10x är lika med 0. Så har vi här att vi har x gånger x minus 10 gånger x är lika med 0. Så har vi gemensam faktor som är x. Så har vi x utanför parentesen. Så har vi x kvar där och sen 10 kvar där på andra termen. Då har vi x sub 1 är lika med 0. Och sen x minus 10 är lika med 0 också. Men vi adderar 10 till båda led. Så har vi x är lika med 10. Ta en penna. Tar b. Har vi 10 upphöjt till x är lika med 2. X är exponent, så det här är exponentiell funktion. För att lösa x, vi måste använda logaritmen. Så har vi log. Lg. 10 upphöjt till x är lika med lg 2. Så har vi x går ner. Så har vi x, lg 10 är lika med lg 2. Lg 10 enligt definitionen där är 1, så har vi bara x är lika med lg eller log 2. En annan penna. C. Då har vi 2x upphöjt till 5. Och där har vi 2 är lika med 10. Vi vill bli av med 2, så minus 2 där, minus 2 där. Så har vi 2x upphöjt till 5. Det här är 0 är lika med 8. Vi vill bli av med 2 också, så dividerar båda led med 2. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med 4. Vi kan göra på två olika sätt. Där ni upphöjt till en femtedel. Upphöjt till en femtedel. Så den här blir 1, så har vi x är lika med 4 upphöjt till en femtedel. Eller kan ni göra så här. Vi kan ta femte roten ur av båda led. Så de tar varandra, så har vi bara x är lika med femte roten ur av 4. En annan penna. D. Så har vi roten ur av x plus 1 är lika med x plus 1. För att bli av med roten ur så vi måste kvadrera båda led. Så att den tar varandra. Så har vi x där med 1 är lika med. Kvadreringsregeln säger så här. X upp till 2 plus 2x plus 1. Samlar vi allting genom att subtrahera med x och 1. X och 1. Det är 0. Är lika med. X upp till 2. Och därmed x. Och den här också en 0. Okej. Och då kan vi säga att vi har x gånger x. Och så har vi 1 gånger x. Så har vi att vi har gemensam faktor. Så har vi x. Utanför parentesen så har vi x för första termen. Och 1 den andra termen. Är lika med 0. Så det vill säga x 1. Är lika med 0. Och sen har vi x sub 2. Eller x är lika med. X är där med 1 är lika med 0. Så drar vi båda led med 1. Så har vi x är lika med negativ 1. Så har vi 2. Men vi ska testa dem också. Så när x är lika med 0. Då har vi roten ur. 0 plus 1 är lika med 0. Plus 1. Och det är roten ur 1 är lika med 1. Lika med 1. De är lika. Det var frågor där. X är lika med minus 1. Så är roten ur minus 1 plus 1 är lika med minus 1 plus 1. Den här är 0. Så har vi 0 är lika med 0. Det funkar bägge två. Så vi har de värdena. X är lika med 0 och x är lika med negativ 1.